En jävla... Oh jävlar! Ja, okej. Okay. Jag stänger större ut. Inte ändå. På din klod, den kan jag inte. Här, tycker jag inte. Ingen mag. Får den här så? Mm. Jag har tre skott kvar på den. Va? Är det någon där nu? Två gånger, just det. Är det skitmånga? Är det någon där eller? Jag vet inte! Ser du något eller? Nej. Ja. Jag ser inget.